välkomnar vi Lars Ohly. Jag börjar med att säga att jag är livrädd just nu. Jag tycker om att vara väl förberedd och så får jag ett papper från Brian där det står förbered dig inte. Så nu får jag bara kasta mig ut och så får jag försöka ta det som det kommer. Min inspiration kommer i stor utsträckning från min uppväxt, framförallt på 70-talet. Jag är född 1957, så jag gick in i tonåren 1970. Och gjorde mitt första politiska misstag på årsräknande med Folkpartiets ungdomsförbund. Men jag gick ur 1972 och radikaliserades allt mer i ett samhälle som präglades mycket av internationell diskussion. Det var Vietnamkriget självklart. Det var kuppen i Chile 1973. Det var apartheid i Sydafrika. Så det var de frågorna som jag som gymnasist och tonåring diskuterade med mina jämnåriga. Och som började föda ett politiskt engagemang. Senare kom rättvisetänkandet i Sverige. Det var när jag började på SJ 1976, man kan säga att det började få uttryck. Men före det kom det internationella. Man kan säga att det finns främmandeskap hos vissa människor gentemot politiker. Att man ser liksom att en alienation som ord. Hur ser du på det och vad gör du för att förhindra det som politiker? Och vad har du för kontakt med vanliga människor? Det finns ett begrepp som brukar användas som heter politikerförakt. Förakt för politiker. Det värsta med det är väl att det finns ett lika vanligt fenomen som är politikers förakt för människor. Som är kanske grogrunden till det som vi kallar politikerförakt. Nämligen politiker som inte har en aning om vilket samhälle andra människor lever i fast de delar samma samhälle som vi. Och som inte har en aning om hur deras beslut vilka är återverkande på möjligheter att leva ett bra liv. Och det där är otroligt viktigt för mig. Därför att jag jobbade 18 år på SJ innan jag började på heltid med politik. Från 1976 till 1994. Och då blev jag föreslagen att bli partisekreterare i Vänsterpartiet. Nu ska jag berätta en anekdot. Man får inte tjänstledigt från SJ för att bli partisekreterare, för det är ett internt partiuppdrag, så det finns ingen rätt att få tjänstledighet. Så jag begärde tjänstledighet på SJ och fick ett nej från min närmaste personalchef. Det finns inte en chans. Men jag gav inte upp, så jag besökte högsta personalchefen på SJ, som på den tiden hade Tage Persson, och fick audiens, för det var nästan som att träffa påven. Så gick jag in till honom och så förklarade då att jag var föreslagen att bli partisekreterare i Vänsterpartiet, men jag ville inte ta det om jag inte fick tjänstledigt från SJ, för jag var väldigt mån om att ta mitt jobb. Och då sa han, det kan du glömma, sa han. Ja, nej, men då är jag kvar på SJ, så. Nu ska vi inte förhasta oss, sa han. Och så fick jag tjänstledigt och han ville antagligen bli av med mig. Men vad vill jag komma med här? Jo, att veta var man kommer ifrån. Att behålla rötterna. Jag sitter varje år i februari ordförande på min klubbs eller min sektions årsmöte i facket. Och det är inte bara en rolig tradition. Det är inte bara för att jag tycker att det är lite flashigt och att de tycker att det är kul att det kommer en partiledare och sitter och svingar i klubban. Utan det är minst lika viktigt för att behålla den där kontakten. Mina vänner är inte, nu höll jag på att säga, inte alls med det de gör, men inte enbart politiskt aktiva, utan det är mina bästa vänner är sådana som har massor med politiska uppfattningar men inte särskilt politiskt engagerade. Och det tror jag är viktigt för att behålla honom. Och då kommer att, gör man det, då tror jag att grogrunden för politikerförakt minskar. Alltså, vi får inte bli någon egen klass i samhället. Ett sätt att bekämpa politikerföraktet är att bekämpa politikers förmåner. Därför att politiker som skiljer sig allt för mycket åt från de människor som de faktiskt är valda av. Har också en svagare förmåga att förstå hur orättvisor i samhället uppstår och hur de ser ut. Och därför så tycker jag att det är problematiskt att vi har väldigt höga löner och övriga förmåner för folkvalda politiker. Och jag tycker att det är bekymmersamt att det bara är Vänsterpartiet och Miljöpartiet som arbetar mot dessa höga löner och vill sänka dem. Vi har föreslagit en sänkning i första läget ner till ett basbelopp per månad. Vilket i dagsläget skulle vara 42 000 i månaden
Det är ingen som skulle svälta på det. Men det skulle innebära en lönesänkning för riksdagsledamöter med 13 000 kronor i månaden. Och det skulle vara ett bra steg för att visa att politiker inte får bli en klass av sig själv. Om du skulle helt bara få spåna fritt, inga begränsningar, hur skulle liksom vara den perfekta rättvisa världsordningen se ut för att komma åt det här med fattigdom och rättvisa? Och, för någonstans så känns det som att den här världsordningen som vi har idag behöver förändras. Och då menar jag inte bara liksom vilket parti som ska styra, utan hela det fundamentala. Liksom. Det var en lätt fråga. Hur skulle världen se ut om jag fick bestämma? Ja, för det första så skulle världen bestämma att jag inte fick bestämma. För är det någonting som behövs i den här världen så är det mer av demokrati. Det vill säga att vi inte låter någon bestämma utan att vi bestämmer tillsammans. Men det är ju inte det du är ute efter, utan det du är ute efter är hur organiserar vi ett bra samhälle om jag får vara med och påverka. Alltså om du tänker, och du utgår från det globala samhället? Ja. Jag förstod det också. Det gjorde inte frågan enklare kanske. Men för mig så är ju kapitalismen ett samhällssystem som står för motsatsen till det jag vill. Ett samhällssystem som befrämjar resursutnyttjande, befrämjar konkurrens på samarbetets villkor, som befrämjar över- och underordning i klasser, ekonomiska makt och relationer på olika sätt. Det finns en del som säger att kapitalismen vann när öststaterna rasade omkull i slutet av 80-talet och 90-talet. Det vore förfärligt om de hade rätt. För om inte mänskligheten skulle kunna prestera någonting bättre i ekonomiskt hänseende än kapitalismen som system, då är vi illa ute. Men jag är helt övertygad om att vi kan prestera väldigt mycket bättre. Men jag tror inte heller att det finns några färdiga och fixa lösningar. Hur kommer de att se ut? Hur ska alternativen se ut? De kommer att se olika ut. Och de kommer att växa fram. De kommer att skapas medan man gör dem. I många fall kan, jag vet inte, Marx har många citat och en del är sämre, en del är väldigt bra. Ett av de bättre är att man kan inte skriva recept för framtidens kök. Med det så tror jag att han vill tydliggöra att historien formar också sig själv på ett sätt som ingen kan förutse. Man kan inte beskriva ett drömsamhälle, åtminstone inte som en karta, att så ska vi gå för att nå dit. Däremot så kan man definitivt beskriva principer, uppfattningar om att över- och underordning alltid är fel. Det är inte bara klasshänseende, det är också när det gäller den patriarkala maktstrukturen som innebär att kvinnor underordnas män. Det är den rasistiska maktstrukturen som underordnar människor av viss etnicitet jämfört med andra. Det finns alltså olika strukturer som befäster makt. Om jag får vara med och bestämma och många tycker som jag, då kommer de här maktstrukturerna att bekämpas och förhoppningsvis raseras. Vi kommer att organisera samhället på ett mer likvärdigt sätt, där människor inte i första hand definieras utifrån klass, kön eller etnicitet. Jag tror inte jag kan vara så mycket mer precis. Alltså, det är en jättefråga som du ställer. Men jag ska skriva en bok. Ja, vad bra.